Idag ska vi få stampa vi två att reacha efter introt. Så vi börjar med sån här. Kolla hur han reagerar. Vi gör några stycken. Ni ser redan tonerat lite. Ja. Det var flyger. Det finns inte bevis för det. Nej, det är det inte jag alltså, men jag. Kolla, där hör man biften. Han kollar mot skärmen varje gång. Kolla nu. Tack så mycket. Ja, du hittar den. Nej, men alltså, det är fett viktig match här, man. Vet du vad som är? Fan. Vad är det? Tror han börjar störa sig snart, eller? Tack. Jag kommer snart. Vad manglar den här grabben? Nej, vad fuck syr. Säg sanningen. Fan! Förlorat två runder nu. När du brannar, kolla här. Kolla hans min. Jag såg dig. Jag är snabbare. Ni ser hans min alltså. Pierre, vakna Pierre. Ja, men det är lugnt Samuel. Jag vill ju bara att du ska må bättre, så att du får liksom fixa siffrorna lite. Det var ju utklassning, för fan. Ja, kolla, ni ser hans min. Fuck, han har suttit och donat en bit hela tiden! Vad ska han hålla på med? Ni hör den. En grann som suttit och donat bits hela tiden, betyder det bara... Jag ser det hans spel. Åh, men jag lägger! Yes. Det känns såhär, gubbe. Han spannar med den jävla bitsen alltså. Han kommer lacka snart alltså. Ja du, tre runder alltså, sen är jag, ja, sen är jag på igen. Kom aldrig hem. Nej! Jag sitter och spammar den och bitar. Kom si. Kan vi spamma två nu? Ah, nu har jag det Samuel. Två då? Kolla. Kör då. Kom. Ska kolla hur han reagerar. Fy fan vad sketen. Så nu det är 2-0. Oh. Vem vann? Du vann. Kan man lona? Tack så mycket. Alltså, jag stänger av bits nu. Han sitter ju och spammar alltså. Jag hör ju inte skit. Hör du? A few moments later. Det var bara en kvar, nice. Max, vi chattar upp. Det ligger lite M4 överallt. Ja, det ligger lite M4 överallt, sa de. Lite grejer, konstiga grejer. Släpp. Släpp duffen, sankar typ. Det kan han göra, vattnet. Okej, okay, jag tror han har disabled ljudet. Nej, han har kvar ljudet. Fan, vad skumt. Ja, men vi hade två så. Ja, tack. Ja, nu får jag lägga av, håller på alltså. Ja, de har köpt nu. Han kommer störa sig nu. Han kommer, ni ser han. Jag köpte fel, fitta. Jag kan ta det, vänta. Nej. Alltså, fan, nu börjar man hålla på att spamma med bits igen, alltså jag har inte ett skit. Hehehe. Tjena för det, vi är en grej. Åh, jag märkte det, vilket timing. 2-0 bara. Alltså, fuck! Folk minnen. Han kommer lacka. Låten han donar. Pekar du timeout han? Ja. Ingen monster vad jag kan säga. Jag menar, kan man timeouta... Timeouta någon som donar, alltså det är fan sjuka det. Jag tror att han går på någon. Alltså jag är så jävla duktig på spelet. Kan man ändå? Fuck! Nej, man kan inte. Timeout, jag fixar det. Vad på? Åh, oh, nej. Streamlabs. Man kan inte, okej, rip. Fuck vad han håller på alltså, nu är det jobbigt. Nu är det riktigt jobbigt. Jag nej, men jag tror han fortfarande kan fortsätta. Det är som igen. Ja, jag vet inte. Login with Twitch. Snälla! Ja, han fortsätter. Snälla! Ja, han fortsätter. Nu kommer ingenting i chatten. Nej, men det är ljud för mig bara. Blump! Så hela tiden. Okej, vänta. The My Donations, är det? Åh oh, nej, ni kommer ingen med ljud, okej. Okay. RIP, Stampe har det bannat oss. Stampe V2 åt helvete!